amerikanska servern. De är inte lika duktiga. Och då vinner de är inte lika alla. Otrevliga. Ja, de kan vara, men oftast inte. Nej, men de är inte lika otrevliga generellt. Nej. Givetvis kan de vara otrevliga, men de är inte. Vi är normal tiered. Ja, vi kör på vänster, så den lägsta spanen. Ja. Kan vi ställa? KV1-or eller KV2-or eller KV1-or. Kvitt. Så ställer vi oss på någon kulle och så står vi där. Ja. Oh. Kullen där. Ja, där vid ja, jag vet. I remember now. Nej, jag tänker faktiskt inte ställa mig på kullen. Jag kör här där. Nej, inte där bort. Där bort. Där. Sluta gunga där. Där. Jävla pipan gungar upp och ner så klickar den någon annan så. Där. Ja, där Janne, där. Där ställer jag. Vi ställer oss där. Jag träffar åtta. Jag gillar de här rökpuffarna som ligger kvar ett tag i luften när jag skjutit. Nu ser jag. Yes, that's how it works. Vi måste skydda A från italienska Speedy Boys. Nej, bara vi här borta. Och en annan kille. Så att folk fattar inte att du kan köra ner här i en R3 på 2 sekunder typ. Ja. Jag vet. Och där borta slår en flak 88. Sorry, var? Där. På ungefär 1000 meter. Jaha, där. Det är någonting här också. Ska se. Säg 1000 meter, Jenny. Direct hit! Fire. Så, jag fick flak 88 i alla fall. Jag fick skjutit en gång. Sen är det någonting annat där också. Ja, det är en pansar 4 skulle jag tippa på. Jaha, okej. Okay. Jag tyckte det såg ut som en storm infanteriget. Nej, jag träffade fram på links där fram. Jag såg det. Det är någonting där uppe. Ja, ja. Det är nog också ungefär 1000 meter. Någonting på höger också. Höger med? Jag har jättemånga på höger sida. Varför? Alltså friendly. Varför? Du blir beskjuten. Ja. Jag ser inte var. Där. Där är någon inne på A. Där är någon mer eller mindre inne på A. Där nere, Danne. Ja. Vänta. Det är en sav. Ja, vänta. Jag kommer. Säger inte honom. Han är bakom dem då. Spräng alla dem. Skjut med... Ja, jag har gjort det. Min kanonbarrel är skadad nu. Ja. Ja, jag... 4 sekunder kvar, sen kör jag ner på A. Ja. Jag kör ner i A nu. Hur kunde hela vårt lag på höger sida missa den SRV? Ingen aning. We got another one. Så. Då var han död. Har vi där borta. Det är en puma där borta, Lanne. Var? Där. Ja, okej. Jag ska se om jag kan skjuta honom. Ja, han speedar fram där. Och sen så är där en pansar 4 där borta. Ja, jag vet. Ja, där är någonting ännu längre borta. Ja, jag träffade precis på pansar 4. Laddar om väldigt långsamt nu. Ja, precis när han körde förbi den. Nej, vi kör två. Den är farlig. Ja, den är livsfarlig. Good hit. Hit.
Jag gjorde runt för den där pansarfyran i alla fall. Ja. Var det PV-kovet där, han där bakom där eller? Ja, långt bort var den. Jaha, okej. Okay. För det var någonting bakom huset där. Ja, nej, där är typ 3, 4, 5 grejer där borta så. Det är en Churchill här borta. Ja, där är någonting som är... Ah, där är en SAV där borta vid huset. De skjuter som fan på mig. Där är någonting där. Ja, du ser hur långt bak de står och sniper. Ja. Det är en Churchill borta vid B också. Han dog nu. Bra. Bra jobbat, bra jobbat, bra jobbat. Var skjuts du från? T-bomb incoming cunts, mark them. Okay. Fuck right off, goddamn. Okay. Okay, pansfyran är tillbaka. Pansfyra där, Daniel. Ja, jag vet. Det är två stycken, eller en som engagerar den redan. Jag engagerar honom också. Men... Ja. Vi kör runt om då. Det är någonting... Ja, någonting här också. Ja, det är någonting här typ, vad jag kunde se. Det var någonting som rörde sig där innan, men jag ser inte längre. Kör ner... Där är någonting, ja det är en R3, ja. Åh, for fuck's sake nu, jag träffar. Nej, jag träffar hans driver i alla fall, tror jag. Ja, jag träffade av ett flygplan. Okej. Okay. Någonting studsar på mig, jag vet inte vad. Jag ska försöka flanka dem. Vad har vi här? Du är där. Janni är där. Okej, okay, jag är ensam på punkten. Ja, men jag är i närheten. Där är R3, jag ser R3 nu, vänta. R3 står och gömmer sig bakom huset, det här huset på B. Yeah. Jag tänkte skulle flanka dit om jag kan. Jag ser inte honom. Nej, han är död. Okej, 600 meter är det till huset i alla fall. Jag måste försöka köra ner och plocka upp en crew member. Ja. Jag blev illa sargad av en BF-110. Flyg. Ja. Jag vill inte bli bombad nu bara, men vi får se. Är det BF-110, va? Ja, det var den jäveln som pratade på mig. Är det någonting där uppe? Okej. Okay. Jättelångt bort. Hej, vi är avkappar B. Jag vet. Ja. Där borta. Där borta, okej. Okay. Vad kan rangen dit vara? 900 000 meter någonting. Ska vi hjälpa honom? Om inte jag skjuter för högt nu. Jo, det gjorde jag! Såg du den, Danne? Jag såg bara smällen i periferin. Jag såg den. Det var bara wumf. Ja, jag pushar inte fram till B. Där är en liten italienare här borta. Ja, de står jättelångt bort och sniper, så att... Jag ser honom. Oh. Hey, nice. Ska vi pusha fram nu, Danne, så hinner vi kanske fram till B lagom till att kappa det. Det är en sån segerkapp. Det är 1, 2, 3, 4 fiender kvar. Så vi hinner, men jag menar bara att jag tror inte att fienden tar vår. Nej. We're leaving! Defend A! Jag har stått där hela tiden. De får, någon annan får köra in efter det. Jag har också stått där hela tiden. Eller ja, medan jag har flytt så har jag inte gjort det. Ja, det blir bra för mig i alla fall. Jag är på första plats med 4 kills, 2 assist. Åh, skottlossning uppe från kullen! Ja. Jag jobbar med det. Där uppe, va? Ja. Typ här uppe någonstans. Där. Där, ja. Där. Ish.
Men jag tror det är en SPA. Jag har flyttat hela tiden. Ja, det är en SPA antagligen. Ja, och detta är inte World of Tanks, så spawn capen resetar inte bara för att du skadar någon. Så han kan stå där och flytta hur mycket han vill. Nej, jag blir förflyttad på annat håll. Ja, det är flygplan som anfaller också. Ovanpå allt. Ooh. De brukar vara ovanpå allt. Japp, haha. Nej. It was a little bit funny. Yes. Oh, där! With emphasis on little bit. Där borta den. Ja, jag ser, jag ser. Den italienaren dog. Men har vi en virbelvind där uppe. Ja, jag ser, han skjuter in här. Ja, ja, den kan ju göra ont faktiskt. Den vinklar han mig lite för. Säger inte den jäveln. Nej, jag tror han har gömt sig nu. Han backar så kör han fram och så. Jag försöker skjuta ner det där trädet, men det kunde jag inte. Yay, we win! Yay! Alla bara pepprar bort alla han va? Japp! Ja, det var kul. Jag tror jag sparar den fall i fall jag vill lägga upp den, jag är inte säker. Det var en sån här medelmatch, ja, tycker jag. Men någon strid från dagen kanske vi ska. Ja. Kan jag klippa upp med sig lite roliga? Ja. Nej, det är för mycket effort. Palla.